Hej igen. Jag är tillbaka och är nu i min lägenhet i Mariestad istället för att vara hos mamma i Göteborg. Mamma är med mig här och det känns skönt. Skönt. Ja. Så vad har hänt sen senast? Jag har börjat min rehab på rehabcenter och alltså det känns jätteskönt att gå till en privat rehab och inte liksom alltså jag är ju sån i mig själv att jag vill bestämma över mig själv och det fick man ju inte på sjukhuset. Så ja. Sen har jag flyttat in lite möbler och så eftersom att jag inte hann typ flytta in innan jag fick min stroke. Så nu är det hemtrevligt hos mig. Och min syster och hennes barn och hennes kille har varit här i helgen. Och ja, vi har donat och han, eller min systers kille, har satt upp gardiner och lampor och spegel och ja, men det var inte det jag skulle prata om egentligen. Nu skulle jag prata om mina svårigheter sen min stroke. Eftersom att ingen verkar förstå det. Nej, jag skojar. Det är inte kul, men ja. Alltså, jag har ju extrem hjärntrötthet som leder till att jag blir irriterad och negativ och inte kan prata och gå och sånt som alla andra. Men sen har jag ju min förlamning i vänster här och här. Det är inte ens kul med ansiktet. Ingenting är kul med. Ja. Ja. Vad skulle jag säga? Vad är mina svårigheter? Ja, sura uppstötningar har kommit sen stroken och sen min talsvårighet som heter dystratri eller någonting. Dystratri, jag vet inte. Och förlamningen då. Och sen ja, att jag inte tål mycket ljus och ljud. Till exempel skulle inte jag kunna gå på en klubb och de där ljusen som gör en i slow motion och sånt. Alltså klubb-Felicia är borta. Nej, jag gillar inte det längre. De ljusen och sånt för att det gör att jag får ont i huvudet och får ont i hela mig. Ja. Och sen är det ju när det är mycket ljud, alltså om man lyssnar på en låt eller några låtar så är det någonting. Men när det är mycket ljud, alltså att någon pratar där och någon pratar där och det är någon som kör bil där och det är ljud där, ja, det ni förstår. Ja. Jag tänkte på sjukhuset att jag skulle utbilda alla i hur min stroke är. Och såklart vill jag ju att
man ska veta att allas strokar är olika. Och jag kan ju bara prata från mitt, liksom. Ja. Men om du är... Nu lät min röst verkligen äcklig. Men om du är närstående till någon som har haft stroke, så kan du i alla fall kanske känna igen i vad jag säger. Alltså, och förstå att det är jobbigt som Bip. Nej, men ja. Och folk tror nog inte att det kan vara så ansträngande som det är. Men med vissa saker, typ att sitta ner. Jag gillar ju att ligga ner. För att jag blir trött. Ja. Sen är det ju många saker som har blivit bra sen stroken. Till exempel var jag på psykiatrin för en vecka sedan. Och jag behöver inte längre mina ångestmediciner. Utan jag måste ta när jag får panikångest. Attack, vet ni? Ja. Och jag har ju gått på mina ångestmediciner i många år. Så det känns liksom som... Ja. Och sen har min BDD blivit mycket bättre. Jag gav ju upp om mitt utseende när jag såg mig själv i spegeln på sjukhuset. Och nu så accepterar jag att jag ser ut så här. För att det gav mig verkligen en tankeställare så. Och sen har jag hittat lite min mening i livet. Eller ja, jag hade den redan förut, men jag ville ju bli livscoach förut. Jag skulle gå en utbildning i oktober egentligen. Och nu vill jag verkligen hjälpa liksom. Nu kan jag nog hjälpa sådana som har varit med om livsförändringar så här. Och också